Men Nysson där precis. Effektiv utspark. Lundevall fyller på. Bendixen. Lundevall, den lilla tunneln var vacker, ja. Lundevall och målet! Ja, men titta! Elfsborg har uppvisning. Det är 5-0. Minut 77. Och det är Simon Lundevall som bjuder på artisteri, underhållning och ett väldigt vackert fotbollsmål. Tunneln är elegant, avslutningen är läcker. Simon Lundevall gör därmed sitt andra mål, blott andra mål för säsongen. Men